man måste inte bara hantera det som har hänt, man måste hantera sig själv och hur man själv reagerat i situationen och ja, hur hanterar man sorgen? Det är mycket, det är väldigt, väldigt mycket. Det har nu gått 14 år sedan den ödesdigra dagen på Västermalms gymnasium i Sundsvall när Kristoffer förlorade sin sambo Frida Norgren i en helt oprovocerad attack från en före detta klasskamrat. Gärningsmannen, då 19 år gammal, dömdes till sluten rättspsykiatrisk vård. Kristoffer ser tillbaka på livet efter händelsen. Det är ju helt okej att sysselsätta sig och kanske ta en liten dropp i taget av det här, för allting måste ut förr eller senare, och desto bättre kontroll man har på strömmen av känslor, desto enklare kommer det vara. Så man ska inte skämmas. Man ska inte skämmas för att man vill slösa bort varenda vaken timme på att titta på tv. Det är okej, det måste få hända. Man måste känna vad kroppen och huvudet och känslorna vill för att komma vidare. Kristoffer byggde mycket upp sin styrka genom att tänka på vad Frida hade velat att han skulle göra med sitt liv. Och han hade dessutom ett mycket starkt stöd från sina vänner. Utan dem så hade det inte gått. Att bara ha någon som kan lyssna på en, och jag vet att det kan ju vara ett privilegium, det är inte alla som har möjligheten att ringa och väcka sina vänner mitt i natten för att de ska stå i en park och prata med dig mellan klockan 1 och klockan 5 på morgon. Men den möjligheten hade jag. Det kanske inte alltid är så lätt för en nära vän eller anhörig som vill vara ett stöd men som inte riktigt vet hur man ska göra. Kristoffer menar att det är viktigt att våga. Man kommer ju inte kunna säga någonting dumt. Den man pratar med som har råkat ut för en, om man pratar med någon som har råkat ut för en sån här sak, de tänker ju förmodligen på det här dygnet runt. Det finns ingenting man kan göra för att göra det värre. Det enda man kan göra är att visa att man bryr sig.